Hej, Anton på Raymarine här. Idag tänkte jag berätta om vårt instrumentpaket med i70s-instrumentet och givare. I paketet så ingår i70s-instrumentet. Det ingår en ITC5 som omvandlar den analoga signalen från givarna till NME 2000. Det ingår en vindgivare som kommer med 30 meter kabel. Och det ingår en kombinerad logg-, lod- och temperaturgivare som heter DST800. Med paketet så får man också SeaTalkNG-komponenter, en femvägs plint, stamledningskabel och termineringar som gör att man kan koppla ihop sitt system. Jag tänkte visa hur man går tillväga för att bygga ihop det här systemet. Den här ITC5:an, den öppnar man upp och här har man plats för både fart, logg och djupgivare, vindgivare och om man har en analog kompass eller rodelägesgivare så kan man ansluta dem hit också. ITC5:an gör sedan om signalen till SeaTalkNG eller NME 2000. Den här placerar man med fördel kanske vid kölen eller nära mastfoten så att man enkelt kan dra givarkablarna till ITC5:an och sen drar man en stamledningskabel vidare bak i båten till instrumenten och plotten. Så den placerar vi i ena ändan av systemet. Sen får man med en kopplingsplint. Den här placerar man väl med fördel kanske vid instrumenten där man ska montera sin i70. Eller om man vill koppla ihop det med en plotter eller flera instrument. Så instrumentet sätter vi i den här ändan. Jag flyttar vindgivaren hit bort. Dit bort. Och kopplingsplinten där. Från ITC5:an så drar man en stamledningskabel till kopplingsplinten. Och stamledningskabel det är de här blå-svarta kablarna. Den kabeln som ingår i de här instrumentpaketen, den är 3 meter lång. Det kan vara så att man behöver en längre kabel och då pratar man med sin Raymarine återförsäljare och kompletterar med en längre stamledningskabel. Från femvägsplinten upp till instrumentet så drar man en vit-svart grenledningskabel. Och någonstans måste man även strömsätta det här systemet på en vit anslutning. Och det gör man med den röd-svarta spänningskabeln. Jag kommer börja med att koppla in givarna i ITC5:an. Då har jag vindgivarkabeln. Kabeln från vindgivaren. Det här är monteringsfästet som man sätter högst upp i masttoppen som man sedan skruvar i givaren i. Den här kabeln är 30 meter lång. Det brukar räcka för de flesta båtar, men givetvis så finns det även längre. Och kablarna i andra ändan är färgkodade. Och tittar man på sin ITC5:a så har man en rad med anslutningar som heter vind. Och här finns det en röd, en grön, en svart, en gul och en röd anslutning för vindgivarkablarna. Så, nu har jag anslutit min vindgivare. Sen ska jag ansluta min DST800-givare, logg-, lod- och temperaturgivaren. Till den givaren så har vi också skalade kontakter. Och återigen så är det färgkodade kontakter. Så grön sitter på grön och blå på blå och så vidare. Det är viktigt att inte glömma att det även finns en skärmkabel med i givaren. Och den ska sitta på den gråa kontakten på djup
raden där man sätter djup kontakterna som ger djup. Eftersom det bara finns en jordkabel så måste man lämna den gråa kontakten för skärm tom på fart- och temperaturraden. Så att bara en grå kontakt och den ska sitta på djup. Så, nu har jag anslutit båda mina givare och skärmanslutningen på fart- och temperaturraden är tom. Eftersom jag använder en kombigivare så sitter skärmen på djupanslutningen här nere. Då kan jag dra min stamledningskabel från ITC5-an. Dra åt med två klick så att den sitter ordentligt till min femvägsplint. Sådär. Jag får inte glömma de blåa termineringarna. De måste sitta en i varje ända på nätverket. Och en här borta. Sen kan jag ansluta mitt instrument med en vit-svart grenledningskabel. Så. Jag skruvar i min vindgivare i masttoppen. På det viset. Och sen måste jag strömsätta mitt NMEA. Den ska sitta i masttoppen. Då brukar man inte ändra det där. Och sen strömsätter jag mitt NMEA 2000-nätverk. Och då kan jag göra det på någon av de vita anslutningarna. Antingen på femvägsplinten där jag har två lediga vita portar kvar. Eller på ITC5-an här borta. Är det så att jag ska komplettera med flera i70-instrument för att kunna visa mer information samtidigt, så kan det vara så att jag vill spara de här portarna på femvägsplinten. Så jag strömsätter här på ITC5-an. Så, då är mitt nätverk klart. Och instrumentet går igång. Plocka fram en vindinformation. I nästa video så ska vi visa hur man går tillväga för att kalibrera sitt instrumentsystem. Det kan man göra antingen från sin i70 eller från en axiomskärm om de är ihopkopplade. Hoppas det var till hjälp.